Hallå, det var inte igår och inte i förrgår heller. Det är så här att jag har haft mycket att göra, eller mycket och mycket, men det är så här att ibland så händer det saker som gör att man inte har tid eller ork till YouTube. Jag har inte haft någon glädje eller motivation, men jag hoppas att ni har förståelse för att alla har ju lingonvecka någon gång. Lingonvecka, vad fan pratar jag om? Någon gång i framtiden så kommer jag att lägga upp videos regelbundet som förr. Fast när det blir det, jag har ingen aning, alltså det får bli när det blir. Men fram tills dess så tänkte jag dela med mig av ett klipp som några av er har sett, men långt ifrån alla. 2016 så gjorde jag en video som hette Hur jag föddes. Och i den videon så berättade jag hur det gick till när jag föddes. Jag tog bort den videon för att den var kass, men sen så tittade jag på den igen. Den är nog fan lite kul ändå. Så därför så tänker jag spela upp den här videon på nytt. Alltså vad fan ska jag säga? Alltså jag är ganska grov i munnen i den videon. Ni som är lite känsliga bör nog inte se. Men i alla fall. Här är klippet. Fan. Hallå, vet ni vad? Jag ska berätta en saga för er. Eller snarare, jag ska berätta för er hur det gick till när jag föddes. Det är nämligen en ganska intressant historia. Jag ska ta er tillbaka till 1989. Mina föräldrar hade sex. Det är sant. Min pappa körde in sin Volvo in i min mammas garage. Hon blev alldeles till sig först. Men sen efter ett tag så... Fan vad det kliar, jävla myggor. Men efter ett tag så började hon tycka... Alltså hon började vänja sig vid min pappas Volvo. Så hon sa, kan du växla, lägga i tvåan, min morsa... Min mamma började njuta ännu mer. Hon hörde hur motorn brumma. Hon ville att farsan skulle lägga på ett kol så han la i trean. Och motorn brummade ännu mer. Min mamma, hon lät för jävligt. Nu är vi på BB. Snart, nästan. Det som hände var att min mamma, höll jag på att säga, min pappa råkade spilla lite vätska. På min mammas garage. Så att hennes garage blev lite stort. Eller trångt. Hennes garage blev trångt. Så att ungefär 9 månader senare. Av någon konstig anledning. Så var hennes garage trångt. Och jag var i hennes garage. Jag ville ut. Jag ville få lite luft. Jag ville andas. För det fanns ingen luft i hennes garage. Det luktade fan. Det luktade avgaser. Så vet ni vad som händer? Min mamma började skrika. Alltså jag började fan sparka och hålla på där inne. Så hon började tycka att det blev ganska jobbigt. De tog taxi till sjukhuset. Fan vad det kliar i näsan. Min mamma och min pappa går in och lägger sig på operationsbordet, höll jag på att säga. Läkaren säger åt henne att hon ska sära lite på benen så att han kan få ta sin titt på hennes Volvo. Läkaren tar sin titt på min mammas garage och han säger, fy fan vad den här är gammal. Vi behöver opereras. Så det som händer är att min mamma får bedövning. Hon är fortfarande vaken. Jag menar, hon kan ju inte sova när jag ska ut ur hennes garage. Hon får bedövning. Inte tillräckligt. Fy fan vad hon skriker. Hon skrek helt seriöst mer än vad jag skrek igår när jag såg Björn Ranelid naken. Och det som händer är att läkaren börjar se mig. Jävlar. Och läkaren blir ju alldeles till sig. Han tänker, vad är det här för något? En liten jävligt baby som vill ut. På grund av mig så hade varken min mamma eller min pappa fått ligga på flera månader. Så att min pappa, han var ju som sagt ganska upprörd när jag väl kom ut ur garaget. Så vet ni vad min pappa sa när jag föddes? Jo, han sa att fy fan vilken ful jävels baby. Vi kör upp han i fittan igen. Alltså i garaget menar jag. Vi kör in... Herregud, alltså han sa så på riktigt. Vi kör upp honom i garaget igen. Backa in honom i garaget. Han är så ond.
Ja. Ja, så vad fan, det var den videon alltså. Exakt vad som flög in i mitt huvud när jag gjorde den, det vet jag inte. Men jag tror att jag ville göra en storytime med humor. Fast någonstans så blev det lite... jag vet inte fan. Men hur som helst så hoppas jag att ni tyckte om den här videon. Ni får ha så bra så hörs vi i nästa video. Det kommer när det kommer. Exakt när vet jag inte, men vi hörs i alla fall.